Zombie Apocalypse. Okej, okay, så vår mellangrabb fyller idag 10. Han dubbelsiffra. Och då är det som vanligt fokus på sängen. Så häng med. Let's go. Spännande, ni får följa med hela vägen så här. Så spännande, hunden är där och väntar. Hunden ska sjunga extra mycket. Är ni med? Är ni med? Vi gratulerar våran Oden idag. Med blommor och blad, vi firar hans dag. Ja, vi gratulerar våran Oden idag. Ett fyrfald lever för Oden, han lever. Hurra, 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 hurra! God morgon. Två siffror. Du får nästan hoppa ner idag. Ja, okej. Två siffror. Hur känns det? Ja, YouTube. Alla är barn och kläder på sig. Inte jag. Är du naken? Ja. Okej, YouTube. Vi vänder oss hit för att titta på mig. Okej, vänta. Rullar vi? Okej. Klaus är son. Hej, morse. Gratulerar du. Dusche. Så. Bara. Ska jag sätta ner nu? Ska jag börja med öppna? Ja, gör det. Men du kan börja med att sätta den ner. Jag börjar med den. Det minsta till det största. Det där är från Kärsten och det där är från Monica. Och det där är från Tor. Och det andra är från oss alla. Här hemma. Nej, var ingen fancy pansy, slit upp det, du vet, man dör av och sitter och då faller man på. We need action. Slit upp det. Slit upp. Här är popcorn. What? Okej, så jag ska... Nu ska jag göra. Okej, så. Okej, så detta. Öppna då. Nej, är det vad jag tror att det är? En klocka. Är det vad jag tror? Det är sån här klocka. Nej. Vi tänkte, du kan inte ha en plutt. Nej. Den är otroligt tung alltså. Får jag känna hur tung den är? Det är som finns en. Men där, hur tung är den där? Fan, vad cool. Jäklar. Hur tung? Vi får prova den här. Vilken var den från? Den från oss. Tack så mycket alltså. Det är också att om någon skjuter, om någon skjuter så stoppar den halva koppen. Vi får prova den sen. Så jag känner hur tung den är. Ja, gör det då. Men tappa inte den nu. Nästa är den. Så, öppna nästa. Då tar jag den här. Vad tror du? Det blir kanske... Vi vill inte att din klocka ska gå i kras direkt. Det är kanske något annat. Mer presenter ikväll. Kanske. Det vet vi inte. Om man är snäll. Va? Då är det kanske annat presenter ikväll. Nice. Kål. Kål. Ja, kål också. Kolla den här. Kolla den här. Okay. Nej, fint. Kolla den här. Jag håller upp den till dig. Oh, vänta. Vänta. Listen now, bro. Recently upgraded. Jag bor den innan direkt. Nej, men stå inte där nu. Det får nå oss. Tack. Ja, men det är lugnt. Kom igen. Ja, vad säger mannen? 5 miljoner år och filmar den här videon. Öppna nu. Det är från Monica. Ja, vi får skicka tack så mycket sen till dem. Ta en bild och skicka.
Du får inte ha sönder brev. Det är ett vanligt brev. Eller, nu gör det vanligt brev. Men... Ja. Kom du rök ifrån eller var jag? Okay. Ja, så också det. Du var en här röv. Vad fick du? Var försiktig. Det är från Monica och Rolf. Money. 150. Grattis på födelsedagen. Önska. Monica och Rolf har en toppen dag. Vi ser framsidan på kortet. Men det är orden. Orden ska spara kortet. Ja, men orden. Visst. Lägg dem i kortet så länge nu så. Lägg dem där, du kan... We all got letters, we all got letters, it's my son. Nej, jag tror det här är från oss. Det är från oss. Detta är från oss. Är det strumpor? Nej, ni vet att jag älskar strumpor. Ja, men... Då ska vi titta på dem. Okej, okay, börja med den här. Hey Morty! Morty? No Morty. Ja, det är Rick and Morty strumpor ju. Morty, de två är likadana, de svarta. Rick and Morty! Yeah! Och andra! Alltså, det är samma här. Rick and Morty, yeah! Det är du som älskar Rick and Morty. Yeah. Yeah. Nice! Okay. Den här ska jag nog använda idag, någon av dem. Den är från mig. Är den från dig? Ja. Just det. Mm, det står på fin teckning. Ja, det står på brevet framför att det är från mig. Jag hjälpte att skriva. Jag har ingen aning vad teckningen är. Nej, för jag sa bara att jag ska ha det till en grej. Det kan inte se roligt för någon tid nu, men det är roligt i framtiden när de är stora. När de själva har sina barn tänker, nu är den 10 år. När hon som fyller 10 så går han in och tittar när pappa fyller 10. Och sen är det fullt med en massa gubbar. Det gäller att använda YouTube på rätt sätt. Love, brother, love. Sen är det så kunstigt att han får bråka och bråka och röra till. Men du, det där då? Skrev man? Den här ska jag hänga upp. Hallå, den här ska jag hänga upp på min dörr. Ja. Nu kan du ta nästa då. Den här. Det är från Fast och Kerstin och Samuel. It's from way up north. Det är den sista. They came a package from north. From the Stockholm people. Nice. No, it's Salem. Oh. They live in Salem's lot. Jag ser att det är Spider-Man Lego, No Way Home. Det ser jag. Grymt. Och vänta, det är ett brev. Det är Spider-Man, den ska jag titta på. För jag har inte sett filmen. Det ska jag nog göra nu. Jag har aldrig sett Spider-Man-filmen. Varsågod. Jag har sett den gamlaste Spider-Man-filmen. Älsta. Ja, vad står det? Han var sidan. Stort grattis orden på 10-årsdag. Vänta. Stort grattis på 10-årsdagen orden. Önskar fast och Kerstin, Felix, Alicia, Henry och Samuel. Orden är 10 år. Två siffror. Så. Eller fokus på sig, får vi se vad dagen är. Ja, så nu ska han krabba ost och köttbullsbulle och nu. Men det är inte elakt att spara. Kanelbulle. Det här ser jättekult ut alltså. Vet du hur mycket du får? Du får Danny. Alltså, riktigt, jag har faktiskt den där gubben fast vanlig version. Yes, och var samma så länge på gensyn. Tack så mycket. Ja, och nu byter vi till nästa klipp. Var är vi någonstans? Vi är på Putala. Och vem är med här? Mormor, farmor, Theo, mamma, jag. Ja, och vad ska du göra nu? Ska du öppna en present? Vem är den ifrån? Farmor. Ja, okej.
Du har din rötter här uppe. Så kan du nå det bit. Kan vi flytta på den lite? Ja, absolut. Han kan ställa drickorna där. Ja, jag kan ta drickorna här. Ja, jag tar drickorna här. Vilken gullig ko. En hund. Ja. Ja, öppna försiktigt. Ja. Jag ser att du håller på att flyga ut där, ja. Vänta. Grattis på 10-årsdagen. Hoppas du får en rolig dag. Önskar farmor. Vad är här, Massa? Vill du öppna paketen nu? 300 kronor. Ja. Vill du öppna paketen nu eller ska du ta mat först? Men jag kan öppna lite paketen nu så tar jag lite sen. Okej, okay. Ja. Men då börjar vi lägga här borta så. Tack så mycket för 300 kronor. Ska öppna vissa sen då? Ja. Vi kan lägga här så. Vi kommer ändå vara någon vid bordet hela tiden. Okej, vad ska du öppna nu då? Ge mig den här så. Öppna nästa. Jag börjar med den här. Ja. Den är platt. Öppna den. Detta är från oss. Tack så mycket. Jag har det. Oh. Är det en musmatta? Är det en musmatta? Jag vet inte. Jag samlar. Det var din musmatta. Kommer du ihåg detta avsnitt? Ja. Det är en av mina favoritavsnitt. Yeah. Nej. Titta. Okay. Den går till så. Ska vi lägga den här borta också? Den här ska jag använda 24/7. Då öppnar vi den här. Lika på formen av ett ägg. Vad är det för att göra? Ett mjukt ägg. Vi hjälper dig med maten sen, mamma, så löser vi det. Hitta mina nycklar. Ja, men du stoppade ner dem i din väska. Jag buggade ut och hittade dem. Ja, men om du stoppade ner dem. Så här vill jag ju ha. Vad är det för något? Jag får säga. För vi sitter mitt i ljuset. Och squisha. Nej, squisha. Nej, okay. Nej, jag vill exakt ha en sån. Exakt samma färg. Har du hittat dem, mamma? Då kör vi. Ja, vad är det jag sa? Den är mjuk. Slappna av nu. Och väldigt stor. Sen var vi har haft den neurotiska efter. Och den är så. Vad är det? Yes, we're all neurotic. Rick and Morty, det säger jag att det står. Then better safe than sorry. And Rick and Morty hoodie. Ska du öppna den och titta? Ja, jag öppnar den och tittar. I need those Rick and Morty hoodies. Yeah. Rick and Morty. Let's portal for boys life. Nice. Portal boys for life. Yeah. Och så står här Rick and Morty. Nice. Let's see. Här står det också, på andra sidan ser det ut. Kolla vad kul, cool, va? Du, det här var exakt den tröjan de hade jag pratade om. Den är grym. Vad roligt. Är du glad då? Nice! Nej, den kom, han kommer att växa i den. Ska vi... Ska vi fixa lite mat nu? Ja. Okej, då fixar vi mat. Och vi har fått mat. Vissa tallrikar mer tömda än andra. För att vi har fått hämta omgångar. Så tanten. Ja, men titta. Och barnen titta, först. Och sen har vi stashat lite här. Lite blandat jordnötssås och lite grönt. Vad är det? Och mormor är sist. Jag har någon bit. Så hon har inte hunnit tömma en slaktad tallriken. Så nu ska vi njuta lite av maten, ta det lugnt. Jag måste. Och sen får vi läsa. Krabbe krabb. Börjar med. Ja, det var en tröja. Ja, vad fint. Grattis. Det är ingen som vill veta vad du köpte en tröja. Det var en korsord. Korsord. Tack ändå. Men det som mamma fick. Jo, tack så. Den kommer sist, är det inte ens kommer sysselska, du vill inte ha dem, jag kastar allt för dem. Varje vecka är det sysselska. Nej, sen tid. Men läs vad det står. Jag ska. På lappen. I lappen.
Vänta, han. Grattis orden. Kram mormor. Vad står det? 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10. Kram mormor. Nice. Då är det här lite över, är det bra? Ja, öppna nu. Jag har absolut. Har du ingen aning? Nu vet jag vad det är. Nu vet jag vad det är. Vad är Kea då? Ja. Yes, jag har velat hålla länge. Vad är det? En Ikea-docka. Vad är en Ikea-docka? Det är här som står en Ikea-docka. Så står det med ljuset som lyser rakt på. Jaha, en sån. Ja. Men den är, du kan öppna den sen. Ja. Tack så jättemycket. Okej. Okay. Så det är sådana ska jag göra till voodoo och sånt med. Ja, okej. Okay. Ja. Nice. Vad händer här nu? Ja. What is this? One more tube. It's for my pipeline. For you, sir. Slime. Slime? Ja, det, när jag sa sådana lock så är det för... Det var en sån här jag ville ha! Det är en annan person fast... Du vet hur jag kommer att göra med den. Fast det är en Ikea hand. Du vet hur jag kommer att göra med den. Jag kommer göra ja, det är den som folk där in jaja, som jag kommer göra F-fingret med. Nej. Det var den som folk gjorde fullfingar med där inne vi såg i affären. Nej, det var jag gjorde det. Det var jag som gjorde det. Wow, vad häftigt. Nice. Tack så jättemycket. Det är riktigt kul. Jag köpte det med själv också. Nice. Ja, den sista. Alltså du är så botten. Vem vet vad det är? Ja, den vet jag vad det är. Han hade glömt det. Jag hade glömt det. Vad är det då? Det är en liten Mario-lego. Man vet inte vilken man får. Ja, häftigt. Ska vi gå in? Nej, jag öppnar inte den nu. Ja, vi kan ha grejer i den. Ja, jättebra. Den här har jag faktiskt... Det är väl dina grejer i den. Okej. Den här har jag faktiskt längtat till. Okej, är det här med oss? Nej. Yes, okej. Häftigt. Häftigt, okej. Nu tittar vi. Ska vi titta med här? För det är väldigt... Det är väldigt mycket... Det är väldigt mycket lägebyte i den, så jag tror det kan vara stenar den. Den här tar vi först. Ja. En stämplad. Ja. Det är mycket jobb. Ett i kuvert. Okej. Ett i kuvert. Grattis på 10-årsdagen. Vad fina jorden. Önskar mamma, pappa, Thor, Elliot och Corona. Nice. Är det affär nu? Nej, det här är de sista paketerna. Ja, det är inte så bra. Nu får det räcka. Nu får det vara nog. Ja, det får det. Okej, okay, vad är det ifrån? Vänta lite, vad är det ifrån? MTK! Nano Teknik Company 8, bara jag startar. Ja, då, exakt. Han är inte sönder. Jag vet, men Nano Teknik Company 8. När man festar man och då festar man rejält. Jag vill inte förstöra någonting eftersom jag har ingen aning vad som är i. 2500 Robux. Då kommer jag ha... 5000 Robux kommer jag ha då. Med ingen last. Du får ha Robux. Vi får se. Nu har vi inte sett in allt på en gång. Washabo! Ja, föräldrar min. Ding dang chong! Yes! Ja, hutta den. Okej, ha? Lärplan. Lidl. Vi vaknar upp på en söndag. Vi ska till Lidl. Mamma vaknar upp på en söndag. Vi ska till Lidl. Vad? Han säger alltid det. Mamma säger Lidl. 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 Lidl
What's that? Jag ser att det är Rick and Morty. Nice, det är de här. Det är de, det är de där djur Rick and Morty. Ta på den. Du kan ha den så. Jag får se. Jag får se. Grymt. Nej, perfekt. Nej, den är grym. Han kan växa i den. Nice. Den var häftig. Ja. Det var riktigt kul. Får se han också. Kult. Ja, ja. Fear and Loathing in Las Vegas. Den är riktig. Okej, och så sista. Sista paketet. Big boy. Då säger du där vår kisen. Nej, jag gör inte. Inte nu för detta. Det är lite ömtåligt. Okej, ömtåligt. Ja, det känner jag. Varför sitter din då? Jag tror att jag ska göra det. Detta här är från mormor och oss. Tack så mycket, mormor. Tack er. Mamma och pappa. Ta det försiktigt. Ja, men han gick. Det är för sent på att kriga. En ny effing dator. Men där måste du vara rädd. Tack så mycket. Jag tror det är typ... Är detta låner då? Är detta en ny dator? Det är en ny dator, typ. Det är alltså, ingenting på den, den är helt blå. Ja. Nice. Så du har redan testat den. Det var därför vi ville att du skulle testa den ifall alla programmen funkar på den du ville spela. Och sen lämnade vi tillbaka den och så fixades den och sen så har vi köpt den. Nice. Jag tror det är hälften dog. Det är hälften dog. Han dog, ja. Jag kommer att inkoppla skärmen till den här, tänker jag. Ja, den här plockar vi vet. Ja. Det funkar, men det funkar inte bra. Ja. Alltså... Alltså, det är för fint. Det var det. Ja. Men jag fixar nog... Jag orkar inte fixa det idag, så vi kan inte... Vi har någonting med datorn. Vi gör allting imorgon. Yes, men då... Det första gången jag sett orden helt speechless. Ja, men då tar vi lite efterrätten som ska ha det. Nice. Yes. Och så massa obobax. Yes, efterrätt. What you eating, birthday boy? Ice cream? What? Hon har gjort en kombo där med lite, ser nice ut. Och mor äter där, och Thor äter där, och fru äter, och massa blandat gott där, ja. Snygg kombo också. Nice. Passa på. Jim Queen. Okej, summering, 10 år, dubbelsiffrans födelsedag. Ja, det har varit helt fantastiskt idag. Alltså, jag kan inte förstå vad jag har fått då. Ja, jag är 10 år, jag har 2 siffror. Och sen om 100 år, då är jag 3 siffror. Om 90? 90 år. Ja. Ja, men då ska du sova nu så signar vi off. Mm. Ja. Hej. Hej.